11:11. Undersök om summan av 5 på varandra. Följande heltal. Hela tal alltid är delbart med 5. Delbarhet har ni gjort i 9 och matematik C. Så om talet slutar med 5 och 0, då är det delbart med 5. Ska vi titta på A nu då? Om vi kallar den första som är x, den andra som är x plus 1, den tredje som är x plus 2, den fjärde som är x plus 3 och den femte. 1, 2, 3, 4 som är x plus 4. Adderar vi allt den där så har vi 1, 2, 3, 4, 5x. Sen har vi plus 10. Som ni ser här nu, 5x kan vi dela med x, med 5, förlåt, och 10 kan vi dela med 5. I faktorisering har vi kan ta faktor av 10 som är 5 och 2, och 5x som är 5x. Om vi faktoriserar den så har vi 5 utanför parentesen, så har vi x plus 2, så att när vi multiplicerar in 5, då får du exakt samma produkt då. Den här som säger till er att man kan dividera det med 5. Det är också okej, det ser ut man ser redan här i det här steget, men det är mycket mycket bättre att ni visar på det här sättet. Då det här är C-nivå då, så kan man egentligen visa på det här sättet. Kan ni inte det, så det visar ni genom att ge ett exempel. Till exempel, jag skriver här. Så har vi 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7, adderar det med 8. Sen tar jag den och frågar jag, kan jag dela den med 5 allihopa? Så har jag 10, 20, 35. Nej. 10, 20. Aha. 10, 20. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Nej, det blev... det blev ett tal för mycket. Det är därför att jag kunde inte. Så. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, nu är det. På riktigt. 3 plus 7 är 10. 20, 25 blir det. 25 ska det vara. 25. Och ni kan ta en till exempel eller några till. Ni får bestämma. Men på nationellt prov vill man ha den poängen som de vill ha. Alltså om det är A-poäng och C-poäng. Kanske ni måste skriva i allmän form. Så vi tar B. Undersök om summan av 6 på varandra följande hela tal alltid är delbart med 6. Det vill säga... delbarhet betyder att vi kan dela det med 3 och 2. Därför att 6 är 3 och 2. Så vi måste kunna bestämma om man kan dela den med 3 och 2. Så om vi nu då tar x plus 2 igen. Plus x plus 3. Plus x plus 4. Plus x plus 5 den här gången. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 9. X plus 1 då. Där. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bra. Där är den. Så har vi 6x. Sen där har vi 5, 6, 10, 15. Plus 15. Gör vi exakt samma. Där har vi 6. Har vi 3 där. Då har vi x plus 5.
2x plus 5. Den här säger bara till oss att vi kan dividera det bara med 3. Vi kan inte dividera med 2. Så det betyder 15, 1, 3, 6, 10, 15. Det betyder att svaret är nej. Och ni kan visa det genom att ge ett exempel. Till exempel 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8. Det har vi gjort innan. Så har vi 10, 20, 33. Och det här är bara delbart med 3, inte med 2. Så det kan vi inte dividera det med 6. Så det är lättare för er att se. Det här är min första och den andra, tredje, fjärde och femte. Exakt samma här. Första, andra, plus där, tredje, fjärde, femte och sen sjätte. Lite slarvigt av mig där. Och sex ska vara där.